God morgon, här är Radio Adventkyrkan. Nu var påskhögtiden över för året. Tusentals människor strömmar ut från Jerusalem, ivriga att få komma hem igen. Alla talade mycket ivrigt med varandra. Aldrig hade de haft så mycket att tala om. Fastän prästerna hade hoppats att bli av med Jesus från Nasaret, nu när de hade korsfäst honom, var hans namn ändå på allas läppar. Medan alla höll på att diskutera detta, flög ryktet ut över alla vägar från Jerusalem att Jesus inte alls var död. Han hade helt enkelt gått ur sin grav under den stora jordbävningen. Låg det någon sanning i det ryktet? Ingen visste det med säkerhet, men ryktena spred sig, de mest upprivande ryktena under tusentals år. Lärjungarna själva var glada över att de kunde återvända till Galileen, och det såg ut som om de inte skulle kunna komma iväg fort nog. Hade inte Jesus sagt till dem att han skulle träffa dem där? Och det gjorde han också, vid Galileiska sjön, där lärjungarna fick vara med om flera under. Under loppet av några få dagar visste hela Galileen att Jesus hade uppenbarat sig för 7 av lärjungarna nere vid sjön. Det måste ha varit Jesus, sa en. Han stod där på stranden precis som han brukade göra, och han sa till dem hur de skulle kasta ut nätet, och så fångade de 153 stora fiskar. Ja, säger en annan. Han tände till och med en eld och började laga mat åt dem innan de kom i land. Och han talade med dem. Så småningom spreds ryktet om att Jesus skulle samla sina lärjungar och tala med dem från berget, där han så ofta hade sammanträffat med dem. Samlades människor i stora skaror i hopp att de skulle få se och höra honom ännu en gång. Och till slut var det mer än 500 människor samlade på den gamla välbekanta mötesplatsen. Några var övertygade om att det här var ögonblicket de hade väntat på så länge. Det ögonblick då deras älskade mästare skulle förklara sig som kung över Israel. Men de tog fel. Plötsligt fick de se en välbekant person komma gående borta på vägen. Han hade varken krona eller kunglig skrud. Nej, han såg ut precis som han alltid hade gjort då han kom och talade med dem under tidigare år. Och så som de kom ihåg honom. Det är Jesus, ropade allesamman. Det är Herren själv. Och glädjen i deras röster övertygade honom om hur välkommen han var. 500 personer såg honom på en gång. Bibeln säger detta i 1 Korinterna 15:6. Hur kunde någon tvivla på det, att han hade uppstått från de döda? Kan inte ta fel på en gång. Och så talade Jesus till dem. Tyvärr vet vi inte vad han sa. Det är tråkigt att inte det var någon som skrev ner vad han sa. Bara de här orden har vi från det minnesvärda tal på berget. Mig är given all makt i himmelen och på jorden. Gå för den skull ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn.
och lär dem att hålla allt vad jag har befallt eder. Och se, jag är med er alla dagar, inte tidens ände. Han skulle aldrig glömma dem. Aldrig. Inte ens om det gick 1000 år. Han skulle alltid älska dem. Det skulle inte gå en timme, inte ett ögonblick, utan att han skulle tänka på dem i kärlek. Och Jesus sa, gå därför ut, så förstod de allesammans att han talade till dem. Bibeln talar inte om hur länge Jesus stannade hos dessa 500 uppe på berget. Men vi vet att han var tillsammans med sina lärjungar 40 dagar efter sin uppståndelse. Och att han med många bevis gav till känna att han fanns i livet. Och att han talade med dem om det som hör Guds rike till. Medan Jesus var i Galileen måste han ha sagt till sina 11 närmaste vänner att de skulle gå till Jerusalem och vänta på honom där. För nästa gång vi får veta något om dem är de uppe i övre salen. Kanske i samma sal där de åt nattvard tillsammans med honom. Och nu är Jesus tillsammans med dem igen. Allting var nu annorlunda. Jesus hade varit död och han hade uppstått igen. Han lever nu i all evighet. All makt i himmelen och på jorden tillhör honom. Och ingen kan ta den ifrån honom. Men medan Jesus är stark är lärjungarna svaga. Allt för svaga för att ta på sig den börda som de måste bära när han har återvänt till himlen. Därför övertalar han dem att vänta i Jerusalem till dess att de har fått det som fadern har utlovat. Men vad är det som fadern har lovat? Det är något han vill ge dem för att de så trofast har följt hans son. Det är något som ska förvandla dem från vanliga människor, fiskare, tulltjänstemän och andra till att bli mäktiga män för Gud, tappra, outtröttliga förkunnare av hans evangelium. Johannes döpte i vatten, sa Jesus till dem. Men få dagar härefter ska ni bli döpta i helig ande. Men fortfarande tänkte de på det rike som de trodde att han skulle upprätta och frågade, Herre, ska du nu i denna tid upprätta riket åt Israel? Det tillkommer inte er att få veta tider eller stunder som fadern i sin makt har fastställt, svarade han dem. Men när den heliga ande kommer över er ska ni undfå kraft och bli mina vittnen, fortsatte Jesus. Både i Jerusalem och i hela Judeen, Samarien och sedan intill jordens ända. Det här var något helt nytt. Hur kunde en liten fattig skara olärda fiskare vittna i själva den stad där prästerna och de skriftlärda hade dömt Jesus till döden? Och hur skulle de utan pengar och ägodelar kunna förkunna evangelium till jordens ändar? Hur kunde den heliga ande som fadern hade lovat dem göra något sånt möjligt? Och när de nu sammanträffade med Jesus ännu en gång på Oljeberget undrade de vad han hade menat med dessa underliga ord. Den här gången stannade de inte i Getsemane utan gick direkt upp mot bergets topp. De gick långsamt för det var något som sa dem att de snart skulle skiljas. Och de ville gärna ha honom hos sig så länge som möjligt. Så såg Jesus på dem med en ännu mildare blick än tidigare. Skilsmässans stund hade kommit. Han älskade dessa kära människor, var och en av dem. Han hade ju levat tillsammans med dem i över 3 år. Han visste hur mycket de hade lämnat för hans skull och hur mycket de skulle få komma och lida medan de vittnade i hans namn. Petrus, Jakob och Johannes och Thomas, ja han älskade också honom trots hans tvivel. Matteus, Filippus och alla de andra. Dessa människor som trots sina fel var så goda och sannfärdiga. Gud välsigne var och en av er. Tycker man höra honom säga med tårar i ögonen. Plötsligt lägger de märke till att han stiger upp i luften. Han har lämnat dem. Han svävar uppåt, högre och högre, till dess att en sky tar honom bort så att de inte längre kan se honom. Han är borta, men alltjämt står de kvar där och stirrar upp mot himmelen i hopp om att ännu få se en skymt av honom. Men han är och förblir borta.
fruktansvärda tanken fyller dem att han nu är borta för alltid. En stor sorg fyller deras hjärta. Så lägger de plötsligt märke till två främmande män som står där intill dem. Båda klädda i vita kläder. Vem kan det vara? Ni galileiska män, säger de till dem. Vad förstår ni och ser upp mot himlen? Denne Jesus som har blivit upptagen från er till himlen, han ska komma igen på samma sätt som ni har sett honom fara upp till himlen. De här två männen måste vara änglar, sända av deras mästare för att trösta dem med löftet om att han en dag ska komma tillbaka. På sin väg till det härliga landet, med alla de lysande änglaskarorna omkring sig, har han ändå tänkt på sina vänner som lämnats kvar här på jorden. Nu skyndar de sig tillbaka till Jerusalem med stor glädje. All deras sorg är borta. De sökte sig till templet varje dag och de prisade Gud i glädjen över att denne Jesus, denne samme Jesus, deras egen Jesus skulle komma tillbaka. Det var i sanning det saliga hoppet. Och det är ännu idag vårt saliga hopp. Jesus ska verkligen komma tillbaka. Den samme Jesus som botade de sjuka, uppväckte de döda, älskade barnen. Ja, han ska komma tillbaka. Den är samme Jesus från Nasaret, Kapernaum och Kana, som gjorde så mycket gott för de fattiga. Han som alltid var så mild, vänlig och god. Han ska komma tillbaka i makt och i härlighet på himmelens skyar. I am your brother. Ich bin dein Bruder. Je suis votre frère. 나는 여러분의 형제입니다. 야이 에딘 브로. 私はあなたの兄弟です. I am your sister. Я ваша сестра. 이나 테테슈트베르 드바욕. Eu sou a sua irmã. Den som älskar sin nästa har uppfyllt lagen. Romarna 13:8. Ett Guds ord till dig från Radio Adventkyrkan. Farfar, jag gillar inte våra nya grannar. Precis så tyckte jag en gång också när det kom hit en massa utlänningar till Sverige för att arbeta i våra fabriker. Så en dag när jag var på väg hem från jobbet så gick min bil sönder. Du skulle ha sett var många flotta bilar som bara åkte förbi. Inte en enda stannade. Till slut var det en som stannade. Han var en av de där utlänningarna som gav mig lift. Jessica, jag ska säga dig. Du vet aldrig vem din nästa är. Det var farfar du träffade på Radio Adventkyrkan.